Noah? Hej älskling! Hej mamma! Gungan du beställt kommer posten idag. Hör vi ljudet av små barnfötter äntligen? Men ni får inte öppna min post. Åh förlåt, vi blev ju så glada. Pappan håller redan på att montera den i trädgården. Oj! Swing of love. Följde ni med blöjor också? Jättestora.